Ja, verdomme! Hier begin! Ja, verdomme! Wie is het? Hey, joh! De paard aan de stad, hurrim! Stel! Verdomme! Ja, mooi, is mooi! Moet je maar zijn! Hi, yes, I'll be one.
O, iyi ki açam, bir şah yok dene. O, tamuz, atsin, o, takıda, o, mu, o, diyor. Evet. Dur, sen bir işte, ne yapayım? Oh,
Oh, where is it?
Ух, на смене что? I have to.
Det är nog så här vårt. Ja, vad kan bra sköna när det är ut nu? Där gott är upp. Absolut, den är jag, den är jag. Look at it. Nah, man, I'm out of it. Tub I'm near off your vet, you're in the tub box. Come on out of my vision.